Welcome everyone to the wedding of Martina and Pavle. They are obviously very happy that you all are here, and so are we. And we are the toastmaster and toast madame of this evening, and have been granted the privilege of introducing the couple for the first time as husband and wife, Martina and Pavle. Pavle är som två hetsiga, jag tror du kallar oss Piff och Puff, som aldrig håller käften och hetsar om allt. Och gärna med Martina mellan oss. Och hon har på något magiskt sätt klarat av att hantera oss båda samtidigt. Så en stor applåd bara för det. Jag skojar inte, det är... Martina and I have been friends for years. Now, in our adult lives, we mostly complain about work and adulting, share memes about the state of our mental health. Ironically, that's what keeps us sane somewhat nowadays. And we also keep bonding over our love for the Real Housewives and Vanderpump Rules. Oh my God, Scandaval, de som vet, de vet. But let's take it way back. Because as Martina's childhood friend, I have countless memories with her. We used to create fun rap medleys in school. We made a pact to get A's in Mr. Ram's classes, and succeeded, might I add. We stalked Darin, the singer. I won't get into the details. Let's just say we were influenced by a classmate. Man sa när vi började på Handels att de ni träffar första dagen kommer bli vän för livet. Och Pauli, kom ihåg, vi sågs, jag vet inte om vi pratade så mycket, men jag kommer ihåg, jag såg dig. Och det följde ju rätt in, verkligen. Och jag skulle säga, du är en av mina närmaste vänner. Du är verkligen en som man kan lita på, alla lägen. Och du har ju också jobbat för mitt familjeföretag i flera år. Det är många smarta personer på Handels, men du stod ut. Jag kommer ihåg att du klurade ut ett matteproblem innan jag klurade ut det. Och då var jag såhär, wow, den här killen är jävligt smart. Party 4 or 5 years later, and we hit it off. You know I love you so. You know I love you so.
yourself try. So I met Martina 2010. Oh, actually, I met her in high school, but that was just a brief meeting. And then a couple of years later, we met on a friend's birthday, actually. Att leva tillsammans är att utveckla varandra och att växa som människor. Att hjälpa varandra i svåra tider och att lätta varandras bördor. Men det är också att trösta varandra. Att ge varandra trygghet. Att ge varandra glädje. Allt detta är lätt för er att göra. Tack vare att era själar hör ihop. I thought he was super, super good looking. Totally out of my league. But I thought, I'll take a shot. What's the worst that can happen? He can only say no, which he did. Fart mellan dem och en gnista tändes. Vad jag bevittnade då var två själar som kanske i livstider ifrån varandra hittade hem. Och sedan den marsdagen har de inte varit ifrån varandra. Martina och Pavle väljer idag att ingå äktenskap och har kommit hit för att inför oss alla, familj och vänner, öppet tillkänna ge sin kärlek till varandra och sitt val att leva och växa tillsammans. I ert äktenskap skapar ni möjligheter snarare än skyldigheter. Möjligheter för att växa, att yeah, skapa so ett liv tillsammans. I'm really, really happy when I think of her. It's since we come from different backgrounds, one can say that we are so different. How can this ever work? But when I see her, I just instantly know that we can make this really, really work. We can make this. We can last until, how do you say, like until death do us apart. Pavle, ta nu den ring som du vill ge till Martina och säg efter mig. Jag Pavle. Be dig Martina. Att vara min älskade. Min vän och min hustru. Jag säger till dig idag. Att min önskan är att ge dig. Min djupaste kärlek. Och min ärligaste vänskap. Både när du är lycklig. Och när du är fylld av sorg. Både när du agerar av kärlek. Och när du agerar utan kärlek. Både när du minns vem du verkligen är. Och när du glömt det. Det är min vilja och önskan.
Det är min vilja och önskan. Att vara hos dig, nu och för alltid. Att vara hos dig, nu och för alltid. Martina, väljer du att uppfylla Pavles önskan och bli hans hustru? Ja. Ska jag lägga in det hela vägen? Martina, ta nu den ring som du vill ge till Pavle och säg efter mig. Jag, Martina, ber dig, Pavle, att vara min älskade, min vän och min make. Jag säger till dig idag, att min önskan är att ge dig min djupaste kärlek och min ärligaste vänskap. Både när du är lycklig. Och när du är fylld av sorg. Både när du agerar av kärlek. Och när du agerar utan kärlek. Både när du minns vem du verkligen är. Och när du glömt det. Det är min vilja och önskan. Att vara hos dig nu och för alltid. Pavle. Väljer du att uppfylla Martinas önskan och bli hennes man? Ja. Och när ni nu går ut i ett nya liv som man och hustru, kom ihåg den här kärleken, den här gemenskapen och glädjen över att ni nu väljer att leva ett liv tillsammans. Och jag förklarar er nu till äkta makar. Let's go.
Living dangerously. About that, we have never done this before, so we didn't understand we were supposed to cut the cake during the song, but it went well 1.5 songs later. Again, we're so happy you're here. We love you so much, and I can't say much more because I will cry again, and I have cried so much today I can't do it anymore. I'm dehydrated. Do you want the mic, sir? No, I'm just kidding. I'm just kidding. We love you so, so much. Sagapame para boli. Volimte. Volimo vas. Sjata. Da ja preuzmem taj deo. Ali stvarno, stvarno vas volimo i stvarno vam hvala što ste izdvojili vremena, što ste došli ovdje da nam uveličate ovaj dan. Rodbino, prijatelji, all our friends, thank you very much for making this the best it can be. Thank you very much. Tak så mycket, vänner. Vänner och familj, tack så mycket. Tack så jättemycket för att ni är här. This is all you. I mean, this magical event is all you. That's all I can say. Okay, I'm crying again. Mic drop. Oye, pasa una fría ahí. La calle me llama. Ay. Sí. Si hay una fiesta pa' allá voy. Ay, pa' allá voy,
Listen to this now. Are you ready? Odime, odime. Haydi, haydi. Haydi, haydi. Säg någonting. Säg något kul. Ja. Men vad som helst. Ja. Oslo-stitchandet. Nej, men jag tror att han fångar upp ljudet här. Ja. Så jag kan inte bara säga vad som helst. Så jag tänker... Vill du ha något seriöst eller någonting roligt? Nej, men... Någonting bara. Det behöver inte vara så svårt. Ja. Nej, precis. Ja. Det kommer... Vi kommer fixa det här, älskling. Ja, just det. Men det måste vara så att man hör, tror jag. Ska vi köra igen? Nej, men sluta nu. Jag tror att han hör. Ja. Vi kommer fixa det här, älskling. Ser du fram emot att gifta dig med mig? Ja. Vad ska jag göra? Ska jag säga nej? Har du på video? Ja. Nej, men...